Hallå, hallå! Lukas här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och jag är inte vid X-Mines just nu. Men det kan man ju kanske tro. För här är ju ett jävla stort hål liksom. Det är inte riktigt lika stort som X-Mines, right? Inte i närheten. Men it's about to be, alltså. För om man flyger upp här så kan man avgöra att hålet har olika sektioner som ska grävas ut. Och den här långa netherrack-ramen då, va? Som går runt. Får se om vi kan komma ännu högre upp så vi kan få en bättre överblicksbild. Så stort kommer det bli. Men det är inte jag som håller på att gräva det här. Jag har inte gjort ett hål. Jag har inte grävt ett jota här. Men Axel, hörs jag? Gör det. Okej, så jag håller på att spela in ett litet Let's Play avsnitt här. Jag tänkte, kan du berätta lite om vad detta är för något? Ja, visst. Ja, det här är Z-Mines. Mitt och Simons och Eriks nya projekt. Det ska bli ungefär som X-Mines, fast dubbelt så stort och lite mer. Nice! Ja, så än så länge har ni bara gjort den här första typ niondelen, eller vad det är, right? Ja, detta är 25 chunks. Right, så 5x5, okej. Okay. Ja, det här kommer ta sitt tag, alltså. Ja. Men hittills har det varit ganska effektiva. När börjar ni gräva? Har du... Jag tror det var den 1 mars. All right, så det skulle betyda 2 veckor. Basically. Ja, i den farten så är ni ju klara inom ett par månader. I alla fall med första lagret. Men sen är det ju Deep Slate som är... Fy fan, alltså. Ja. Har du någon kommentar om... Det kommer Wandering Trader och Simon ville hänga upp en lama. Och sen blir det bara fler Wandering Traders kom. Det är så perfekt för att skrämma iväg kommande traders. Kom inte hit. Ja, sen de där två nya. Först var det bara en lama, sen kom det 2 nya. Och sen efter dem så har det inte kommit något mer. Rimligt. Ja, så det här är ett jävla hål. Och om vi kollar på minutvisaren där. Axel har alltså varit inne i nästan 100 timmar i mars. Och det är 2 veckor. Ja, så det är rekord för Lekani. På en månad. Och då är det bara halvvägs igenom, vilket är ganska sjukt. Och här har vi allt skit. Så jag tror inte att detta är allt de grävt ännu. Utan majoriteten har de redan plockat bort. Men de här lite rejälare grejerna är Shulker Loaders istället då, va? Så cobble, sten, diorite, andesite och granite. Och även de här två då, som är Shulker Loaders. Den här har jag hjälpt dem bygga. Men den är lite trash i nuläget. För jag vet inte om ni kan spotta en fundamental flaw i den här. Men det enda den kan plocka upp är saker som går ner i sorteringssystemet. Så skulle man till exempel kasta en rotten flesh eller gold eller sån här, så kommer de bara gå runt och runt i systemet utan att någonsin plockas upp av någonting liksom. Tills de despawnar efter 5 minuter. Så det är lite dåligt. Och då liksom det mest man tänker då, men vad fan, då är det bara att sätta en hopper här i slutet som plockar upp allt som inte är sorterat. Det är bara liksom att
lämna en sån här tom. Sådär. Och så är det löst. Men nej. För. Om man dumpar ett helt inventory till exempel. Så kommer alla de här cobblestone-kistorna fyllas upp till 64 cobbles. Och sen är de här locked. Så det kommer rinna massa cobble ut hit. Och då fångas upp av den här istället. Så det vill vi inte göra. Utan vi vill på något sätt se till att allting får gå runt i vattenströmmen. Tills dess att allting som ska sorteras ner har sorterats ner. Och sen släppa igenom resten i någon typ av bara avdumpningskista liksom. Så jag tänkte att i detta avsnitt så ska vi kika lite på hur fan gör vi det. Här kommer items. Så det är också en grej va? Att om man är här nere och gräver. Så kan man dumpa items ner här i en vattenström. Så om vi dumpar typ de där. De där. De där. Och de där. Och så sticker vi upp hit. Så kommer de forslas hit. Så basically tanken är att man inte ska behöva gå så långt från från när man är nere och gräver eller flyga bort hit. Så man ska bara kunna kasta allting i en brunn och så hamnar det här. Så där kommer de. Och ja, så nu fångades ju cobblestonen. Men de andra sakerna kommer inte fångas utan bara åka runt, för de har ingen matchning. Så min första intuitiva tanke här är att man vill på något sätt märka när det kommer items här, typ en hur man nu gör det i vatten. Jag tänkte ju att man kunde ha en vad heter det? Tripwire. Men det kommer inte funka för det är vatten här. Vi kanske kan separera vatten. För de skjuts ju upp i en jävla fart liksom. Så om vattnet slutar där så kommer de fortfarande hamna i strömmen. Men det kanske inte är optimalt. För alltså då är min tanke att man har en detektor där. Och så sen en räknare i typ 4 minuter. Som håller den här stenen här stängd. Och sen efter 4 minuter så räknar man med att allting har filtrerats ut. Och så öppnar man det här och så glider resten ner i en... i en kista. Vad som är lite dumt med det systemet är att liksom det är ju så jävla statiskt va. Alltså man får en jävligt lång timer och sen om någon så är du, om man är två som gräver i hålet och så dumpar en någonting och så sen 3 minuter senare kommer någon annan och dumpar någonting. Ja, då måste man ha något sätt att resetta timern på. Och om man resettar timern så kommer ju de sakerna som redan var här och körde runt från den första dumpningen börja despawna. Så jag är inte säker på att det är den bästa lösningen. Det här ligger för övrigt precis bredvid den här jävla mysiga stället. Jag minns inte vem det var som byggde här. Nu har det skyltat, men det är i alla fall en så ascool dalgång i... mitt i skogen här. Här är en skylt. Shadow King. Han har inte varit inne och spelat på ett tag. Men ja. Visst är det ganska coolt här inne. Liksom. Du har de här bergen som så här, håller inne byn typ. Jo visst. Jag var skolig om den här personen hade loggat in på servern igen och kollat. Gått till bytet lite. Ja just det, kommer in om ett halvår tillbaka till sin by och bara åh det är så trevligt här i skogen, tar 3 steg ut ur dörren och så bara världens industriområde. det är som vi på julafton Långben och de har sin husvagn och så bara fälls det ihop och så är det jävla industriområde. Man kan ha så här en fasad med så här blue wool som himmel och några träd och så bara på andra sidan är det världens jävla hål. Oj, här har vi några katakomber. Och en skylt. Åh! Oh, då ska vi såklart göra en Easter egg. Får vi se om någon upptäcker det. Men fan, här kommer man inte upp. Eller?
Hej. Här då. Ja, så fick det vara. All right, jag tror att jag har en annan idé som kanske är bättre. Oh, men då får det... Varför är det sten som är fyllt här? What the fuck? Ja, för min tanke var att man typ skulle kunna göra världens största årgrind med alla de här. Så att om någon har mer än 41 block här liksom. Så till exempel den här då, om vi kollar, nu har den 41 block. Fyller vi på den så kommer den tändas temporärt och sen slockna. Och det betyder att den här arbetar, det vill säga att någonting just har hamnat i den. Om man skulle orgata alla de här in i någonting som, när alla de har slutat arbeta, öppnar en port här för att dumpa av. Men då måste vi ju fatta varför de här stenarna är helt fyllda. Ah, den är borta. Okej, okay, då är det nog bara ett temporärt fel för att det fanns inga shulker boxes. Så det är väl i alla fall bra. Drog han för att sova nu? Jag hoppas det, för det är mörkt som kuken. Och då kanske ni undrar, hur mörk är kuken? Ja, det kan ni fundera på. Men hur som helst. Då har vi någonting att jobba med i alla fall. Jag måste ju ta tag i lite redstone då. Och jag tror att de har en ender chest här borta, right? Årgrindar är ju ganska lätt att göra. Det är ju bara, alltså... Den lättaste formen av en årgrind. Det är ju... Det där. Alltså... Om du har... Så här va. Så antingen den, då är den tänd. Eller den. Eller båda. Men om båda är avstängda så är den också avstängd. Så det, en årgrind är egentligen bara en sammanlänkning med redstone. Och om vi tar det till den här så skulle det innebära repeater som inte alls hade många av det. Aj fan. Jag tror det hade mycket mer repeaters. Jag får gå och fixa lite repeaters helt enkelt. All right. Så, how does one do this? Vi börjar med att bara sätta repeaters här, right? Och sen sätter vi stenar så här till exempel. Och det här blir ju som en stor årgrind då va? Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det är så långt den når. Kommer det vara ett problem? Om vi istället då gör typ... Kan man göra att den här länkar samman one way här? En, två, tre, fyra. Hur funkar, blir detta en årgrind åt detta hållet också? Det känns som att det blir det va? Att om den där är tänd, eller den där är tänd, så kommer den där vara tänd. Eller typ, den där vara tänd. Ja, jag antar det. Och sen ska jag då, om någon av de här är tänd. Så ska den här vara... uppe. Så vi flyttar de här hit bort. Och vi tänker att vi har en piston på det blocket typ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det här kommer ju räcka jättebra.
Om vi sätter en piston där då. Och inverterar den här linen. Så om vi nu tänker oss att, någonting stort hamnar här till exempel. Så är den nere. Och vattnet rinner ditåt istället. Eller också, antar jag. Men eftersom alla saker kommer att ligga här på... Och vi tänker oss att någonting går ner där. Och så fångar vi upp lite rester så där. Så kan resten bara omslutas. Sådär, antar jag. För om den här nu försvinner så rinner bara vattnet dit. Så här behöver vi inte ha någonting. Om någonting som inte får plats flyter här så att det kommer på linjen däremot, så ska vi se hur den beter sig. I vilken hopper den åker ner. Det såg ut som att det var den här, va? Ja. Och säg att den här hoppern är full av massa bös som... Och så kommer någonting annat som inte är massa bös. Flytta på dig från vattenströmmen lite snabbt. Nice. Då landar det där. Ja, men visst. Ah, jävlar, den är en sån där, ja. Wow, jag har typ aldrig använt en trident. Fan, vad sjukt. Oh my god. Det där var inte vad jag fick göra. Bro, jag har sett en sån här en gång tidigare i Minecraft. Det var för typ 12 år sedan. What the fuck? Jävlar vad den small, du. Han hade fått sig full armor. Jag dog nästan och jag var en bra bit bort. Hur mycket skadar en vanlig creeper? Ja, ingenting. Ingen fucking ting. Ah, Suggestive är inne också. När kom han? Han måste ha kommit just när vi var fascinerade av creepern. Om vi här gör så här. Att vi sätter en kista så. Och sen sätter vi kista, hopper, kista, hopper. Ja, hopper antar jag. Så borde vi få möjlighet att dumpa av skit som inte platsar i något annat. Och så la sig allt där. Det var ju inte jättesexigt egentligen. Jag skulle hellre vilja att det la sig först i den... Jävlar vad det... Vad han bråkar med Thor. Om vi gör så här då. Att vi tar bort den här kistan lite temporärt. Sätter en hopper där. En kista... Wait. Så här får vi göra. Hopper där, kista där. Kista så. Hopper. If it works, it works. Så nu om vi har massa skit som inte fick plats någon annanstans. Så borde de landa här istället. Nice. Och de här var bara... Nu borde man kunna dumpa vad fan man vill i hålet och det som inte platsar i sorteringssystemet landar i kistorna längst bort. Wait, skulle jag ha gjort tvärtom, eller? Jag tror att jag gjorde tvärtom mot vad det ska vara. Så basically, den här ska inte vara inverted. Utan det är ju när saker är igång som den ska sortera. Så där basically, right?
Det regnar och är ruggigt och åskar och blixtrar och har sig som fan. Men jag tänker väl att det här kan vara ett ganska nice ställe att avsluta det här lilla avsnittet på. Huvudsaken var ju kanske att presentera detta jävla bygget som Axel, Simon och Erik håller på med. Och så fick vi gjort lite på deras sorterare. Vilket var nice. Så jag säger helt enkelt så här. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då!